S1 och S2 är två stycken vågkällor som producerar cirkulära vågor. Vi kan se här att, och här är toppen på vågorna markerade med cirklar. Vågtopparna, vågbergen. Här finns en inre cirkel och sen har den spridit sig ut så den ligger här utan vågtopp. Och ytterligare en är borta från källa 1. Bredvid den ligger källa 2 och även den har samma typ av cirkulära ringformade vågor ifrån centrum. Och nu gäller frågan här hur de här två källorna samverkar. Alltså en superpositionsfråga. Man ser ju lätt här till exempel som en start att i den punkten till exempel så kommer ju vågtoppen från S1 att samverka med vågtoppen som har kommit från S2. Och just i den punkten till exempel så får vi ju en vågtopp som är dubbelt så stor som de enskilda. Och även där och där. Men problemet är något mer komplicerat. Vi ska istället titta på punkterna A, B och C. Och första frågan är att hitta en dubbelt så hög vågtopp. Och det ser vi kanske på en gång att just i A så sammanfaller ju båda källornas vågtopp. Så där i punkten A bör den då vara dubbelt så hög. En dubbelt så djup vågdal är nästa då fråga på B. Jag betraktar man nu källa 2 här och ser dess vågtoppar, den inre och den som ligger där. Då ser vi att C, åtminstone med tanke på vågorna från S2, att där har vi så att säga en dal. Och så får vi titta på S1 då, som har skapat det här mönstret. Och även i förhållande till S1s mönster så ligger ju C i en dal ifrån S1. Så det blir alltså, lägger ihop två dalar här, så just den punkten är dubbelt så djup, om vi uttrycker det så, som de enskilda dalarna. Finns det en nodpunkt ska det finnas. Och var ligger den då? Ja, om vi betraktar punkten B ifrån källa S2 så ser vi att B ligger på en vågtopp ifrån S2. Men tittar vi också på källa 1 så ser vi att punkten B ligger i en botten ifrån källa 1. Så summan här, en topp och en botten, det blir alltså så att säga nolla. Det blir en nod i den punkten.